När du börjar lära dig 3D och skapa objekt så är Tinkercad ett väldigt bra ställe att börja. Skapa lösen, logga in och börja med 3D Designs och Create New. Det som visas här är byggytan, printytan. Och vi kan egentligen börja med att ändra på den. Edit Grid. Här får vi välja storleken, men vi kan också gå direkt och välja en sån printer. Och jag använder Ultimaker 2 Go. På det här viset så vet jag hur stort objekt jag kan skapa som ändå går att printa på min 3D-printer. Jag använder en mus och har ganska lätt att navigera. Om inte du har en mus så kanske bästa sättet är att du tar tag i den här kuben och kan se vilken är framsidan, vilken är högra och vänstra sidan och botten. Vi kan också klicka på en kant och få en standardvy från det vi vill ha. Om jag vill använda min mus så använder jag mellersta knappen till att förflytta mig i förhållande till byggytan, rullen för att zooma och högra knappen för att rotera runt omkring byggytan. Och tillbaka kommer man alltid genom Home View, och har du valt objekt så kan du trycka på Fit All in View för att se allt på en gång. Där läggs den ner. Ortografiska vyn fungerar så att man kan inte bedöma vad som är närmast en själv och längre bort, utan det som är långt borta ser precis lika stort ut som den som är mycket närmare. Ortografisk kan man egentligen säga icke i perspektiv. Går jag tillbaka så ser det ut så här.